Johan Larsson, 20 år. Det har varit en härlig resa. Får man inte flyga iväg heller, utan det gäller att leva i nuet och göra det så bra jag bara kan för Allsberg här. Kom upp som 20-åring och slog väl igenom ganska så direkt. Jo, det är. Jag trivs när det är mycket matcher. Jag är fortfarande ganska ung, så jag klarar mig. Och just att det var Claes också som gav mig kaptenspinnen, så blev det ju en stor grej. En otroligt stor grej för mig att få vara lagkapten för mitt lag. Min idé har varit att vi skulle försöka att få en yngre kille till att axla kaptensrollen då. En ung spelare som är från bygden och som är lite sonen, så att säga, till Allsberg här. Sen kom det en period då jag kände att jag ville komma hem och verkligen bidra med någonting. Framförallt har det varit viktigt för mig att komma hem i en ålder där jag känner att jag kan hjälpa Allsberg till att lyfta ordentligt. Det känner jag att det är ett bra läge nu. När jag kom hem så var det för att vinna. Och jag kommer aldrig ändra på den inställningen. Och jag förlänger för att jag vill vinna. Nej, jag är jätteglad. Hade jag inte varit här för lagets prestation, så kunde jag spela tennis eller något annat. För mig handlar det bara om att ta 3 poäng i varje match. Och att Allsberg ska ligga högst upp i tabellen. Det är mitt jobb. Allsberg kommer alltid och liksom, jag alltid var mitt nummer 1. Alltid.